Hej, nu har jag ännu en ponnydag framför mig. Jag ska jobba färdigt med beklädnaden av ponny. Det här är filttyget som jag har. Det är sega som var så svårt att få upp. Och jag ska försöka få upp det i hela bilen idag. Jag ska också visa att jag under veckan trodde att jag hade fått inneboende i bilen. En eller flera möss. Och hur jag försökte ta reda på om den hade flyttat in för gott eller om det var ett tillfälligt besök. Har jag möss i bilen? De här hålen ser ju inte ut som något jag skulle ha gjort. Men vem annars skulle göra så här? Nu gör vi ett experiment här. Jag har lagt en bit kolachoklad. Och om den försvinner så antar jag att jag har ett riktigt musproblem. Och då tar jag itu med det problemet sen. Då nu har det gått några timmar. Chokladen är kvar. Så än så länge så har vi inga slutgiltiga bevis. Så nu har jag varit borta mer än ett dygn. Nu ska vi se hur det gått med musen. Kolla, chokladbiten är kvar. Då var nog det här musbesöket tillfälligt. Vad gött. Jag slipper döda någon mus. Detta tar ju mycket längre tid än jag hade tänkt mig. Så medan jag håller på med bilen så börjar jag känna igen mönster hos mig själv. Jag känner till det förut men jag har inte blivit med så mycket. Det är att när jag har ett nytt projekt på gång så kastar jag mig in i det med fejkat självförtroende och arbetslust. Och så håller jag på så ser jag att det blir inte så bra. Och sen börjar perioden med att lappa och laga. Och när jag har fått upp detta tyget då börjar det. Jag har faktiskt redan börjat. Jag har köpt en liten kantlinje så jag ska kunna jämna ut de här fula skarvarna med. Och jag tänker mycket på hur jag ska lappa ihop det som inte blev så bra. Lite trött blir jag på att känna igen detta åt mig själv, men samtidigt tänker jag att jag kanske ska komma till någon acceptans istället. Så här jobbar jag. Jag håller på och gör det fint och sen lappar och lagar. För att mäta saker och göra det rätt från början klarar jag bara inte av. Jag måste kasta mig in innan intresset dör. Så det är lite bråttom. Ja, det är väl det. Jag är rädd att tappa intresset. Sluta jobba. Min plan att sätta kantband runt och för att täcka över mina fula skarvar. Ja, jag vet inte hur det blir med det. Mörkt är det också, men det är nästan klart. Så nästa gång jag jobbar med ponny så kommer jag kunna sätta upp de där panelerna som saknas nu.
som ska sitta här. Ja, då är jag stelfrusen, ledbruten och i vanlig ordning missmodig efter en dag med ponny. Det här med kantbanden som jag tänkte skulle fixa de fula skarvarna var svårt, för inget av limmen jag hade ville riktigt bita på det. Varken textillim eller spraylim. Så det var väldigt svårt att få upp dem. Jag ser väldigt mycket fram emot att det här ska bli klart nu. För jag är så redo att gå vidare med någonting annat. Till exempel att återgå till måleriet. Det skulle vara fint att kunna åka iväg med ponny och måla någonstans. Så till nästa gång.